Hörni, varmt välkomna tillbaka till Rask. Ska ni vara, vi sänker micken lite grann så att det inte blir för högt ljud. Hörni, igår var det måndag och jag stod i köket och lagade mat som jag gör en gång om dagen. Och alltid när jag gör det så vill jag lyssna på någonting som jag tycker är intressant. Det kan vara en podcast, det kan vara en YouTube-video, ja, men vad det nu kan vara. Jag vill ha liksom lite sällskap i örat, någonting intressant eller någonting som man kan reagera på. Eller någonting som väcker en tanke hos en själv. Så igår fanns det ingenting att lyssna på. Varje torsdag släpps det poddar som jag lyssnar på. Filip och Fredrik, JLC och så vidare och så vidare. Men på måndagar är det rätt kast med utbud så att det fanns ingenting nytt att konsumera. Då tänkte jag så här, ja, då ska jag se den där Von Tillander-videon med lokal. Jag har inte sett den än. Den vill jag kika på. Jag har hållit mig borta från den med avsikt just för att spara den till ett sånt här tillfälle. För jag vill reagera på den, men igår så kunde jag inte hålla mig utan jag kikade på den och jag bara, men wow, det här vill jag ju säga någonting om nästan alltihopa. Och varför vi ska göra det kommer vi komma till, men det jag ska analysera idag, så kan vi uttrycka det, är helt enkelt när lokal gästar den här Von Tillander, hennes YouTube-kanal, där han sitter och pratar om Olof K och dramat med Anjo som han har varit involverad i och allt sånt där. Jag kommer bara sitta här och spela upp ljudet, för annars kommer de ju claima min video rakt av. Så att jag kommer sitta här och spela upp ljudet och pausa och säga vad jag tycker. För hörni, flera av er har säkert sett den här videon, flera av er har säkert inte gjort det, men det var riktigt intressant. Och jag kände direkt ju längre in jag kom i den här videon att det här är någonting jag vill analysera imorgon. Men jag kunde inte göra det igår, för att igår spelade jag in 3 stycken avsnitt till min podcast. Så att det får bli idag helt enkelt. Igår påbörjade en ny följetong på podcasten. Helt otroligt faktiskt. 2 stycken grabbar i ett förhållande med varann. Bor i ena grabbens pappas lägenhet. Och pappan vill ha tillbaka lägenheten till slut. Och han får betala med livet. De styckar karn helt enkelt. 2020 i Karlskrona. Så det är en ny följetong. 2 avsnitt ligger ute. Del 3 kommer i natt. Överallt där poddar finns. Kusligt, rysligt och mysigt. Men vadå? Ska vi döda honom nu? Anatoli Pettersson kom till Sverige från Ryssland vid 4 års ålder. Adopterad av sina nya svenska föräldrar Mikael och Birgitta Pettersson. Men nu hörni, ska jag sluta sitta här och tjata och vi ska skrida till verket. Tusen tack för att du trycker på tummen upp och prenumerera. Nu sätter vi igång. Nej men alltså grejen är så här, jag har tagit upp det här. Jag har en video på min kanal som heter Sanningen om Olof K. Joakim Lundell. Där jag berättar hela hur allting började och allting. Jag har inte, alltså i slutet av dagen, jag står kvar vid att jag har inte gjort någonting fel mot Jocke. I slutet av dagen står jag kvar vid att jag har inte gjort någonting fel mot Jocke överhuvudtaget. Du har på din YouTube-kanal släppt ut en video där budskapet med videon är att Jocke och Jonna, inte bara Jocke utan även Jonna, har förgripit sig på en minderårig tjej i deras hem, i Lundellhuset då. Och sen så sägs det i videon så här, om det är sant. Nej, inte om det stämmer. Det stämmer. Inte om det stämmer. Det stämmer. Utan det konstateras alltså att det är inte om det stämmer. Utan det hävdas, så här är det. Det stämmer. Du har alltså släppt ut en video som påstår att det är så. Att Joakim Lundell och Jonna Lundell har förgripit sig på en minderårig i deras hus. Och säg vad du vill. Men YouTube-kanalen som den videon ligger på heter Real Local. Det är du, mannen. Så att vem som än säger det, så är det du som har klippt ihop det. Inte klippt bort det, utan klippt ihop det. Och publicerat det på din egen YouTube-kanal. Och syftet med att publicera någonting på en YouTube-kanal är ju att folk ska se det. Du har alltså velat att folk ska ta del av informationen att Joakim Lundell har förgripit sig på någon. Men du står fast vid att du har inte gjort någonting fel mot Jocke. Här har vi karn med självinsikt. Mm. Jag har sagt till honom samtidigt tydligt, lyssna, jag är neutral, jag har ingenting med det här att göra. Tills punkten att han började switcha, för då var han så här, nej men jag är cool, jag vill debattera, fattar du? Mm.
Och sen så bangade han på debatten och körde den hos Clue istället, som de snekade sig. De snekade sig, så att här handlar det bara om content för dig. Jocke, skit väl för fan i vilken plattform de har debatten på. Det är ingenting som spelar någon roll för Jocke. Men du blir av med visningar och det svider för dig. Och då blir du butthurt. För varför skulle du annars bry dig om var debatten äger rum? Huvudsaken är väl inte var och på vems kanal den äger rum. Huvudsaken är väl att Joakim Lundell och Olof K. möts i en debatt och talar. Nu blev det ju inte så mycket debatt, utan det hela handlade om att Joakim Lundell försökte få en syl i vädret medan Olof körde över honom och lät honom inte komma till tals en enda gång. Och Joakim Lundell gick inte med på de villkoren, vem skulle? Och då tar alla det som att Jocke backar eller vad som, men det är ju bara snorunga för vuxna människor ser ju att vem fan vill debattera med någon som inte lyssnar på dig, höjer rösten över dig och kör över dig och lyssnar inte på dig? Man kan inte komma någonstans med någon i en sån debatt. Då blir det inte ens debatt. Det blir inte ens dialog, det blir monolog. För så fort Jocke försökte göra en monolog till en dialog så körde Olof över honom. Men tala om för mig, lokal, vad det spelar för roll, vilken plattform debatten är på. Du säger att de snakear sig för Jocke hade lovat dig att det skulle bli på din kanal och så vidare. Men här säger du ju och erkänner subtilt liksom att det handlar bara om visningar för dig. För du är ju butthurt som 17 över att du blev av, att du, för du förstår ju själv vilka visningar det såklart hade blivit på din kanal med en debatt mellan Joakim Lundell och Olof K. Och det förlorar och det sved. Och då är det där du lägger hela vikten. För att du blev av med de här visningarna. Precis som att YouTube är allt. Och den där mentaliteten vittnar ju lite grann om och förklarar ju en hel del också. Ja, men det här med att du anklagar Jocke för de här grejerna till exempel. Men vi fortsätter. Jag blev lack och sen så tog jag med Olof igen på min kanal. Och det gillade inte han. Så då sa han massanmäl lokals kanal. Nej, det sa han efter att Olof hade sagt fruktansvärda saker om Joakim Lundell. Bara vind för våg. Här håller du undan saker själv. Det var inte så att Jocke exploderade för att du tog med Olof på din kanal för att det inte varit av med någon debatt på din kanal. Utan de sakerna som Olof uttryckte på din kanal och i dina videos. Därför bad Jocke folk att anmäla. Och det var helt befogat för att det blev ju en grej och ett ärende av det. Vilket innebär att YouTube också måste ha tyckt att det var inte mer än rätt kanske. Men vi fortsätter. Han är kvinnoförnedrande. Han har med den här killen. Han ska sprida hans åsikter. Alltså, men innan hade han själv, liksom, det är han som har gett honom uppmärksamhet i slutet av dagen. Alltså, man tänker på det, förstår du? Utan han hade inte första videon blivit lika stor. Nej. Om inte han hade lagt sig i den här grejen. Han nämnde massa människor. Om han inte hade lagt sig i den här grejen. Och han nämnde massa människor. Som till exempel Jan Emanuel och så vidare. Men alla människor funkar ju olika. Jan Emanuel är inte Joakim Lundell. Och Jocke har fått utstå en hel del saker och ting på sociala medier som kanske inte riktigt Jan. Jocke lever och verkar inom sociala mediegrejen. Det är det han gör. Jan Emanuel ägnar sig åt mycket annat. Liksom. Man kan inte jämföra olika människor och beteenden med varandra. För alla funkar olika. Bara för att Jan Emanuel inte yttrade sig när Olof K. hade pratat om honom i en video. Så menar du att tack vare Jocke själv att han gav honom den uppmärksamheten. Men riktigt så funkar det ju inte. Man kan ju inte sitta och säga vad som helst om en människa. Och sen när den människan sticker ut huvudet i syfte att försvara sig. Säga att han gav ju honom uppmärksamheten. Det är inte så det funkar, men du ser ju ingenting klart och tydligt. Verkligen inte, tyvärr. Vi fortsätter. Innan han nämnde Jan Emanuel, han nämnde alltså hur många som helst. Ingen av dem gav dig uppmärksamhet. Fattar du? Det är det. Så han bär själv eget ansvar där. Han bär själv eget ansvar där. Menar du att Joakim Lundell också bär ansvaret för de här grejerna som ni har spridit om honom? Och så vidare. För med den här mentaliteten som du ger uttryck för så kan man ju verkligen pussla hur man vill. Och på så vis även dra vilka slutsatser man vill. Och riktigt så funkar det ju inte. Jag kommer ofta tillbaka till det och jämför mig själv med hur jag var tidigare med lokal. Men det är ju där. Alltså, vad någon än säger till honom så förstår han inte och lyssnar inte. Och det är bara visningar. Liksom. Och det är skrämmande hur mycket man kan känna igen sig i någon, men när ska han liksom vända på skutan? För att han är ju helt låst. Han tror att han är omtyckt av alla och har inte gjort någonting fel. Dude, du har anklagat en annan vuxen människa att ha förgripit sig på ett barn.
inför bokstavligen hundratusentals människor. Och sen förstår du inte vad som är fel, eller Jocke har ju själv gett honom uppmärksamhet. Men menar du att Jocke bara skulle ha tagit de här anklagelserna och inte sagt någonting om det? För att Jan Emanuel sa ju ingenting. Nej, men Jan Emanuel anklagades ju aldrig heller för att ha antastat ett barn tillsammans med sin fru i sitt hem. Jag tror att hade du sagt de sakerna om Jan Emanuel i en video som fick lika många visningar, så tror jag att Jan Emanuel hade agerat på det. Kanske inte offentligt gjort en video, men han hade nog kanske velat ha en pratstund eller något. Jag vet inte fan, men jag tror inte att han hade varit fine med att någon sitter i en video inför hundratusentals människor och anklagar honom för att ha antastat ett barn i sitt hem med sin fru. Så att där kan du ju inte riktigt heller jämföra Jan Emanuel och Einar med Joakim Lundell. Fattar du? Alltså det låter som en idiot, jag bryr mig inte om... I slutet av dagen, det handlar... Förlåt, men alltså hur de pratar och uttrycker sig har jag väldigt svårt för, så här hur man hoppar över ord. I slutet av dagen, jag gick och hade ont i magen. I slutet av dagen så gick jag och hade ont i magen. Ja, det är viktigt det där för mig. Det är tramsigt kanske. Men jag har svårt för det. Om man vill bli tagen på allvar tycker jag också att man ska uttrycka sig korrekt. Liksom. Det blir lite pajigt annars tycker jag. Men i slutet av dagen säger du att allting handlar om att Jocke bangade debatten. Det låter ju nästan som att du är butthurt och förbannad på att det inte blev någon debatt på din kanal där. Och allt som har hänt sedan dess är bara en hämndaktion. För att det finns en sak... Von Tillander har bjudit in lokal för en trevlig pratstund bara. Hon sitter tillbaka lutad med händerna knäppta i knät och tittar på lokal, och han eldar upp sig så in i helvete, karln. Alltså han börjar gestikulera häftigare och häftigare och mer och mer. Man ser hur svärtan i ögonen bara växer sig större och större, och han blir mer och mer arg och frustrerad, och i slutet av den här videon så kommer den här karen att vara som en Duracell-kanin där det brinner av glödande hat i honom. Det är nästan skrämmande faktiskt hur man kan ta de här sakerna så personligt som han gör, och att det väcker en ilska inom honom. Han blev av med en debatt som han inte ens var berättigad till från första början. Det är väl ingen självklarhet att så måste vara fallet, att den ska äga rum på din kanal, oavsett vad som har sagts. Saker och ting kan väl ändras, det fanns ett kontrakt på att det, och varför i helvete måste det prompt äga rum på din kanal? Förstår inte jag. Men i alla fall, hur han eldar upp sig mer och mer är skrämmande att se, för att vad man än säger så är det ju ett kallhamrat faktum att det är han som via sin kanal har släppt ut en video som hundratusentals har sett, där det hävdas att det är så att Joakim Lundell har förgripit sig på ett barn tillsammans med sin fru i sitt hem. Men det är du som sitter här och är arg för att du blev av med en debatt. Von Tillander hade väl tanken att det skulle bli en kul och trevlig video, men för lokal är det här blodigt och dödligt allvar. Vi fortsätter lyssna. Jag vill inte, alltså om du inte vill göra den här debatten, gör inte det. Men det var han som kom med förslaget, fattar du? Mm. Och sen, jag gillar bara inte, jag uppskattar inte att han ber sin 1 miljon följare massanmäla min kanal på falska grunder. Falska grunder? Finns det en video, kanske är borttagen nu, men har det funnits en video eller finns det en video på din kanal där Elobo säger så här, där du säger om det stämmer? Och Elobo säger, inte om det stämmer, det stämmer. Finns det en sån video på din kanal? För vi ska lyssna vad han säger en gång till bara. Och sen, jag gillar bara inte, jag uppskattar inte att han ber sin 1 miljon följare massanmäla min kanal på falska grunder och försöka stänga. Falska grunder? Så länge den här videon finns eller har funnits så är det inga falska grunder. Hur kan du tycka att det är falska grunder att Joakim Lundell har 1 miljon följare, han blir av din kanal, människor på din kanal, anklagad för att i sitt hem har förgripit sig på ett barn med sin fru. Okej? Men du uppskattar inte att han då ber folk massanmäla det här. Du uppskattar inte det. Tror att Joakim Lundell uppskattar att bli anklagad för att ha antastat ett barn i sitt hem med sin fru? Och ska han inte få säga något om det? Du kan ju i din vildaste fantasi inte sitta och tro att du ska kunna sprida de här uppgifterna om honom
och att han bara ska ta det och inte säga någonting. Det är väl lika klart som att solen gick upp i morse, även om vi inte såg den, att killen som blir anklagad för att vara en våldtäktspedofil med sin fru i sitt hem ber sina följare att anmäla detta. På www.drherbals.se hittar du CBD till riktiga dunderpriser. Och med koden RASK15 får du 15% rabatt vad du än handlar i deras sortiment. Jag använder mig dagligen av deras droppar. Jag använder mig även av deras snus som är helt fritt ifrån nikotin, helt fritt ifrån tobak. Bara CBD, vitaminer och goodies for you. Så att gå in på drherbals.se, det vill säga drherbals.se, och knappa in koden RASK15 i kassan när du har handlat, så får du som sagt 15% rabatt vad du än handlar i Dr. Herbals sortiment. Nu återgår vi till videon. Helt logiskt tycker jag. Och han har gjort det på ett felaktigt sätt också. Han har, alltså... Men tänker inte han då från sitt håll att du kanske anklagat han för falska saker? Hörde ni vad von Tillander sa? Tycker inte han från sitt håll att du har anklagat honom för falska saker då? Hörde ni vad von Tillander sa till Lokal? Tror inte du att Jocke sitter och tycker att du har anklagat honom för falska saker? För att Lokal förstår inte, han hävdar fortfarande, det är inte jag som har sagt de här. Det är du som har spridit uppgifterna. Jag har för fan dömts för förtal på grund av saker som jag inte har sagt, men spridit vidare. Det räcker, gubben. Nu får vi se vad han svarar då. Om inte... Jag minns inte vad han svarar, så här ska bli kul. Det var en boll som går fram och tillbaka. Så här, jag har inte anklagat honom för falska saker. Lokal sa, jag har inte anklagat honom för falska saker. Då släppte ut en video där det påstås att han har förgripit sig på ett barn. Det är allt som behöver sägas. Datum och tid. Det kommer igen. Vi fortsätter lyssna. Man kan gå in och kolla på mina videos. Det finns inte, alltså, de säger att jag har anklagat honom för saker. Mm. Det stämmer inte i slutet av dagen. Man kan gå in och titta på mina videos. Det de säger att jag har anklagat honom för, det stämmer inte i slutet av dagen. Hundratusentals människor har sett en video. Och jag orkar inte säga igen, för nu är det väldigt tjatigt. Alla människor har sett videon där Jocke påstås ha förgripit sig på ett barn i sitt hem med sin fru. Men nu sitter du och säger att alla kan gå in och titta på din kanal. Du har aldrig anklagat Jocke för något som inte stämmer. När du nu säger det så styrker du att ytterligare en gång att det är så. För den här videon har ju funnits och den ligger ju på din kanal. Om den inte är borttagen ligger den ju där just nu. Men du menar att man kan titta på din kanal och själv se att du inte har sagt något som inte stämmer. Då sprider du runt där, så det stämmer då, eller? Fortsätter. Alltså, du kan kolla på videon. Jag anklagar inte för någonting. Dock så har jag visat upp saker som stämmer. Men jag vill inte, alltså sanningen, jag vill inte prata om det här. Du vill undvika förtal också och såna här saker. Det skulle du kanske ha tänkt på innan du släppte ut den där videon som redan har sett så hundratusentals personer. Och alla människor kan ju se att han sitter och ljuger. Han har ju släppt den här videon och sagt de här sakerna. Och han har aldrig bevisat ett skit någonsin. Utan han menar på fullaste allvar att en 14-årig tjej som blir förgripen på av Jocke och Jonna Lundell går hellre till Lokal så han kan göra en YouTube-video om det än att gå till polisen så att de kan göra ett rättsärende av det. Jag köper inte det. Vi fortsätter. För allt jag har gjort. Jag svär, jag står för allt jag har gjort och allt de säger. Det är det jag menar. Alltså. Men alltså, jag kan inte fatta att det går så långt i YouTube-konflikter att på riktigt, det kan vara så här förtal, advokater inblandade. Mm. Jag vet inte, det är så långt ifrån min content jag har gjort innan. Det är den där bubblan. Alltså, de flesta på YouTube är nice, fattar du? Men det finns en viss klick som är... Observera hans kroppsspråk, hur nervös han är när han sitter och rycker och tittar sig över allt. Okej, när hon pratar om de här sakerna, det känns inte som en man som vet med sig att han har agerat helt rätt, sitter inte och flackar med blicken och rör sig så här och är så här nervös. Det ser ut som att du tycker det är väldigt varmt där. Det ser ut som att du har målat in det i ett metaforiskt hörn lite grann.
tycker jag. För du sitter och justerar tröjan gång på gång och allt sånt här. Och hur du rör dig och flackar med blicken och sättet du pratar på och rör dig. Allting här skriker. Jag är nervös. För att Karn eldar upp sig mer och mer och mer. Ja, vi fortsätter. Men det känns de efterblivna, säger han. För du gick ut med att jag vill lämna det här drama, jag vill inte ha med det att göra. Och sen släppte han 10 videos med Olof K på rad. Det vart väl bara en 3-4, han släppte inte alla. Han har skrämt folk, okej? Okay? De här människorna, alltså jag vill inte säga vem. Alltså, de här människorna, de trycker ner folk och de har gjort det flera gånger förut. Och jag är den enda som inte har backat från dem, förstår du? Och varit rädd för deras skit. Alltså det är sant, för de flesta de blir bara så, åh nej. Alltså, jag tycker att de är inte ärliga människor och de är inte ärliga människor. Ja. Alltså säg, i slutet av dagen, jag har inte gjort filmen. Jag hade aldrig ens tagit upp de här sakerna om screenshots och grejer. Om inte han hade försökt, alltså lyssna, om han försöker cancela mig och han har en historik av att skriva till 14-åringar. Hur ska du säga till mig att jag ska cancelas? Vad har jag gjort som ens kan jämföras med? Ja, du har ju gjort en video som är en timme, en och en halv timme lång där 3 vuxna män sitter och den 4:e vuxna mannen ligger ner i en säng och flåsar medan ni inte gör annat än att prata om hur bra ni är och hur värdelösa alla andra är. Och sen avrundar ni videon med att anklaga Joakim Lundell för att ha förgripit sig på ett barn i sitt hem med sin fru. Jag säger det gång på gång, men det är allt som behöver sägas. Alltså. Det är svaret på allt. Liksom. Vad har jag gjort, undrar han. Det är väldigt så här, djupt grej. Och jag hade inte gjort det om inte han var verkligen så här, har skrivit till mig också. Han har trakasserat mig, men han har hotat mig. Ja, men är det så konstigt då? Du har anklagat honom för att ha förgripit sig på ett barn med sin fru i sitt hem. Då får man en sån reaktion. Det är ingenting konstigt. Alls. Det är så mycket för att det ska komma landa på den nivån. Jag undrar bara hur du till en början... Nu är han sur. Nu sitter han så här. Och har ett sånt här ansiktsuttryck. Ja. Ja. Alltså det har verkligen bekommit honom. Och hans själ. Alltså han är så jävla arg. Så det finns inte. Han sitter bredbent så in i helvete. Så pass att hon får sitta med benen liksom i kors och armarna i kors och se skitsjurig ut. Som en dagisunge som inte får en slickepinne till. Förstår du vad jag menar? Orkade med, alltså, men jag valde inte ens att gå in i den här grejen. Jag valde att göra en intervju med Olof K. Men du kan inte gömma dig bakom det där. Du valde inte att göra en intervju med Olof K. Du valde att göra en video med Olof K. Där ni anklagar... Jag orkar inte ens säga det igen, men ni vet vad jag tänker säga. Jag anser inte ens att det är drama. Faktiskt. Alltså jag tycker inte att det är drama från min sida. Det han gör, okej, det blir ju alltså lite drama-content, fattar du? Men det, i slutet av dagen fortfarande en intervju. Och vad personen säger i intervjun ska inte jag behöva stå för. Så. Men det är ingen intervju, för den enda som pratar är Olof K. Och du sitter och håller med. Det är inte så att du säger, men hur tänker du här då? För att vi lever ändå i ett samhälle där det ser ut si och så här. Och nu uttrycker du dig väldigt problematiskt. Hur tänker du runt det här och varför uttrycker du dig så? Har han bemött en enda fråga från Olof K. någonsin så? Eller sitter han och gapskrattar och håller med? Och ju grövre Olof blir ju högre och längre skrattar lokal. Är det lite så det ligger till? För det är ingen intervju. Det är ingen intervju. Du får ju inte ens ställa en fråga. Det är Olof som sitter och domderar. Och du som sitter som en liten sub bredvid och skrattar med i allting. Så är det ju. För du bemöter ju ingenting av det han säger eller ifrågasätter. Ja, men det här är lite problematiskt uttryckt. Hur tycker och tänker du sig och så? Du vrider och vänder inte på någonting utan du låter honom säga vad han vill och du skrattar med så att du nästan kräks. Och skrattar inte och säger that's it, mannen. Lite så. Det är ingen intervju. Den som intervjuar. Speciellt inte om jag sitter i början av videon och säger jag står inte bakom hans åsikter överhuvudtaget. Men vem som helst kan ju säga så. Men när man säger en sak och sen i handling förmedlar en annan så spelar det ingen roll vad du har sagt. För
För att sitter du och säger att jag håller nödvändigtvis inte med i de här åsikterna, när han sitter och uttrycker sig problematiskt och du bemöter det med ett asgarv, då förmedlar du att du tycker det är kul och eventuellt håller med. Han säger sjuka saker. Alltså, kom igen. Men det är lika väl som jag sitter här med dig idag. Det är ju inte att jag har ett val. Jag vet ju inte din historik med alla som du har haft biff med. Och liknande. Precis, men skulle Lokal nu helt plötsligt börja anklaga någon annan för att ha förgripit sig på ett barn, så tror jag att Fontilander skulle ha klippt bort det. Precis som Lokal bör ha klippt bort det. Fontilander hade ju inte suttit och gömt sig bakom att, ja, men det är Lokal som sitter och säger det här. Utan då hade han sagt att hon sitter ju faktiskt och gör en riktig intervju. För att hon ifrågasätter ju även intervjuobjektet. Ja, men tror du inte att Jocke kan känna så här också då? Och så. Du pratar inte med Olof så. Det här från Fontilanders håll är en riktig intervju som du faktiskt kan lära dig mycket av. För att i den här intervjun får man faktiskt ut någonting intressant. I dina videos med Olof K sitter du och håller med bara och skrattar. Det är inte så jävla intressant liksom. Det är kul för någon som är 12 år kanske, när en vuxen man på 30 år sitter och kräks på någon. Men inte för övriga vuxna liksom. Så att du kan lära dig en hel del av Fontilander här, tänker jag. För det här är en intervju. Det du ägnar dig åt är någonting helt annat. Så att... Jag har inte haft beef med någon mannen. Alltså, lyssna, jag har inte beef med någon. Alla gillar mig. Alltså. Hör ni hur han går upp? Jag har inte haft beef med någon mannen. Alla gillar mig. Alltså. Och det är där som man möts av väggen. Stopp. Kommer aldrig gå in någonting där. Tyvärr. För det är den här approachen han har. Den approachen som jag hade med. Jag talar av egen erfarenhet här. Så länge han plöjer på sig kommer han inte lära sig. Han säger sjuka saker. Alltså, lyssna nu. Kom igen. Men det är lika väl som jag sitter här med dig idag. Han var upprörd han blir. Har ett val. Jag vet ju inte din historik med alla som du har haft beef med och liknande. Mm. Så att, jag har inte haft beef med någon mannen. Alltså, lyssna, jag har inte beef med någon. Alla gillar mig. Alltså, du har själv varit här. Alla är här. De kommer. Alltså, jag är vän med alla. Du har själv varit här. Jag kommer. Jag är vän med alla. Ja, men alltså, du är väl vän med dina vänner. Men här sitter du och verkligen försvarar dig, precis som att du inte skulle vara omtyckt om någon och går i totalförsvar på en fråga hon egentligen inte ens har ställt. Varför måste du säga alla här gillar mig och sådär? Det var inte det hon sa eller fråga. Men det måste du poängtera ändå. Vilket vittnar om att du känner verkligen att du inte är omtyckt. Men du måste... Jo, alltså, är ni med? Det är lite så jag upplever det här. Det behöver inte vara så, men... Det är den viben jag får i min analys. Och det är bara min analys och ingen annans. Liksom. Problemet med några. Varför jag är sur på de här människorna är för att de har gjort fel mot mig. Alltså, varför jag är sur på de här människorna är för att de har gjort fel mot mig, säger han. Det är hans inställning. Mig i ryggen. De har backstabbat mig. De har försökt radera min kanal. Mina inkomster. De har sagt, förstår du? De har försökt radera min kanal och fucka mina inkomster. Ja, men en kanal som sprider falska uppgifter om att en vuxen man har förgripit sig på ett barn med sin fru i sitt hem bör kanske inte ha en YouTube-kanal, eller i alla fall begränsas eller få en strike. För så är det. Det är ingenting konstigt, och ska det gälla alla men inte dig? För att du är ett offer för dig själv här. För du har offerkoftan på och skyller ifrån allt på alla andra. Medan du ursäktar dig själv med att det bara är en intervju. Det är ingen intervju. Det här är en intervju med Fontilander. Det är en intervju. Du har aldrig fått Olof att reagera så här eller väckt känslor. Eller, du väcker ingenting hos Olof. Men att han vet att du är hans lilla pappet, marionett. Han vet att det är inte din video och din intervju. Utan han vet att han får en och en halv timmes fri talarstol. Så är det ju. Har man hört Lokal ställa en intressant fråga? Där man har fått ett nytt svar någon gång? Eller är det samma skit varje video som innan? De har försökt cancella mig. Alltså, och ljugit om mig. Alltså, men det känns bara så... De har försökt cancella mig och ljugit om mig. Men han har bara gjort intervjuer och kommit med saklig fakta, menar han då. För det är det han har sagt. Ingen mår bra av det. Jag menar, jag... Och vad arg han är. Han sitter så här, han biter sig i läppen och han sitter så här, tittar ner i marken och säger, han sitter, jävlar vad arg han är. Det här bekommer honom verkligen.
Det här konsumerar hela honom. Fortfarande. Och det är ju han som har suttit och spridit de här grejerna och sen fått ta konsekvenserna av det. Men det är alla andras fel. Har han erkänt någon minsta lilla svaghetstecken i det här? Och han bara har gjort allting korrekt hela tinkorn. Hur i liksom den här processen när det kastas videos fram och tillbaka från alla möjliga kanaler, personer, bla bla bla. Mm. Hur mådde du i det hela levande i den här dramabubblan, om man får säga det så faktiskt? Ingen som frågar Jocke mådde. När hundratusentals människor tittar på en video där han anklagas för att ha förgripit sig på ett barn i hans hem. Nu ska vi se hur lokal mådde under den tiden. Ja, alltså i början tyckte jag att det var jobbigt när folk gjorde videos om mig. Typ. Alltså, förstår du? Det var ju... Alltså man blir typ arg och så här, man blir triggad av det, förstår du? Men sen efter ett tag så har jag bara lärt mig att typ ignorera det. Förstår du? Nej, du säger det nu för att det är det du vill att vi ska tro. Men bara hon liksom börjar prata om det här så brinner hela du. Du sitter här i soffan med lågor som bara sprutar om dig. Och säger att det inte bekommer dig. Hela ditt kroppsspråk, hela ditt sätt att prata, explosiviteten och hur du sitter och rycker och kliar och drar i saker och ting. Det vittnar om annat än vad du säger. Jag gör videos om mig, okej? Okay? Och pratar om andra i sitt content. Precis som Lokal gjorde i hur många videos på rad med Olof. Handlade de om Olof? Eller satt Olof och Lokal och pratade om andra? Timmar. Men nu ska vi se när han pratar om när andra gör det. Men inte när han själv gör det. Vi har inte samma typ av content. Jag har gjort debatter. Jag har hämtat Jan Emanuel och Alexander Bard. Förstår du? Och gjort politiska... Ja, men du har hämtat Jan Emanuel och Alexander Bard en gång eller två. Videos med Olof K. Hur många kan det vara? Så sitt inte och säg att det är det du ägnar dig åt när majoriteten är någonting helt annat. Så har även jag gjort för. Alltså allting här är... Hello there, son. Hon som har fucking gynnat samhället, förstår du, i slutet av dagen. Har de här människorna gjort det? Nej. Han håller på som jag för. Gynnat samhället i slutet. Exakt som jag håller på. Vad har de gjort? De har snackat skit. De har hängt ut andra människor. Precis som du. Alltså, jag tycker... Vet du hur många videos de har gjort? Alltså, har du räknat, förstår du? Ja, för att vi sa ju det att vi kommer tjata om datum och tid när det här övergreppet ska ha ägt rum, ända fram till du talar om det. För att det är du som har hävdat det, men det är du som sen inte fullföljer det du har sagt och backar upp dina påståenden. Utan då försöker du dra med svansen mellan benen och det är alla andras fel. Wow. Jag har själv dålig koll, men jag hör vad du säger. Det är extremt många videos. Jag tror att de säkert har gjort så här 40 videos eller någonting, 50 videos eller någonting. Utan att överdriva, de släppte 23 videos på 2 veckor. Ja, men var det inte du som skulle släppa 10 på rad med Olof K, där det bara sa samma sak varje timme i varje avsnitt? Jag har en screen, jag kan visa dig screen. Alltså jag ser där han säger att ja, han vet att jag inte har anklagat honom. Att det bara är en annan kille i videon som anklagar, förstår du? Ja, men här säger han det. Det är en annan kille i videon som anklagar. Spelar ingen roll. Det är du som har redigerat det. Det är du som har klippt ihop det. Och det är du som har valt att behålla det i videon. Och framförallt så är det i slutet av dem du som bär ansvar för vad som laddar upp på YouTube. Vad du laddar upp på YouTube-kanalen som bär ditt namn. Real Local. Det är du som har valt att publicera det här. Alltså är det du som har spridit de uppgifterna. Och här sitter du och snackar skit, för det här har Joakim inte skrivit till dig. Vad fan pratar du om? Om man ser i ditt ansikte när du säger det hur nervös du blir. Och sen lägger du ner telefonen och visar det faktiskt inte. Inte ens för henne. Eller för någon. Jag säger att jag har en screen. Men det är så sjukt, alltså jag är inte från den här dramabubblan. Alltså jag kan inte... Men jag är inte heller, och jag vill ta ut... Lyssna mannen, det här är inte ens drama. Han är så arg. Det här är att de här människorna är... I slutet av dagen. Det är vad det är, och att de är... Alltså, de ljuger, förstår du? Det enda... Vi horungar och vi ljuger. Så här, det är patetiska människor. Men om de här människorna... Jag hade velat debattera de här människorna. Jag hade velat gå en boxningsmatch mot de här människorna. Förstår du? Alltså, nej men gud, ärligt talat, jag hade velat göra det. Alltså... Men vadå, om de här människorna gör en video mot dig idag... Vad hade du gjort för respons då? De gör en video om mig varje dag. Så nu har du släppt den då? Jag har ignorerat dem i 4 månader. Alltså men är det inte skönt det då? Det är jätteskönt.
skönt. Och jag fokuserar så... Jag har ignorerat dem sen. Det är jätteskönt med en brinnande glöd i ögonen. Han har inte släppt någonting. Han går och tänker på det dagligen och skitförbannad. Fan. Hans kroppsspråk och blick och hur han gestikulerar säger allt, tycker jag. Massa dunderlåter. Jag har inte fokuserat på dem. Alltså, jag har andra saker i mitt liv än YouTube. Förstår du? Alltså... Nej. Så där satt jag också och sa när jag var som mest inne i det. Vad du snackar skit. Det här bekommer dig som fan fortfarande. Det är inte roligt, tycker du. Som blev butthurt över att du inte fick ha debatten där det bara skulle prata som skit som någon hade utsatt någon annan för. Men i alla fall, hörni, det var min lilla analys av Fontilanders intervju med Lokal. Vad tycker ni? Tycker ni att min analys stämmer och är korrekt? Har ni en egen? Allt vad ni tycker vill jag veta i kommentarsfältet, hörni. Glöm nu inte bort drherbals.se och podden Kusligt, Rysligt och Mysigt. Tryck på prenumerera, tryck på tummen upp, så hörs vi i nästa video.